Mina vänner, vi ska presentera en komiker som i sitt hemland är större än Jan Teigen, Statoil och Mette Marits pappa tillsammans. Det här är det finaste vi har fått från Norge sedan Tone Bekkestad vek ut sig. Nu ger man applåd för Terje Sporsen! Kör vi! Kult. Är det bra? Alva, vi förstår inte vad du säger. Ja, men det är kul att vara här. Fantastiskt Stockholm Live. Nydlig teater. Och för allra först så må jag säga gratulera med så mycket bra guld, Anja Persson. Ja. Ja. Men som norrman så vill jag gärna applåda den viktigaste guldmedaljen av alla, nämligen i skiskytting. Ja, klasse mix. Alltså, no offense alltså, men alltså, att vinna klasse mix i skiskytting är väl omtrent lika svårt som att få med sig en 40 år gammal tjej hemifrån Crazy Horse. Ja. Det, alltså, det är ju märkligt, alltså, det verkar som att svenskarna på en måte sa, nej, vi får inte till det skiskyttegrejer, kan vi finna upp en egen klass? Kan vi göra det mix? Alltså, vad blir det nästa liksom? Nu Anja Persson inte vinner mer så det... Kan vi ta alpinskyting? Ja, åka ner så det blir som drive-by. Eller kanske hoppskyting? Ja, det är lika vi svenskar. Åker inte hopparena så bara hopp! Så kommer den hoppa där. Jag tog honom. 10 poäng. Och guld till Sverige. Har skjedd med fotballspillere. Altså, før i tiden, da var fotball. For 60 år siden, da gikk de på banen uten liksom benskydd, og de hadde spiker som knotta og taklinger, og sånn, fuck off! Når du ser liksom på fotballbanen nå, så står det liksom, nei, skyt deg ikke på meg. Jeg har just ordnet håret, jeg er så rik, ikke gjør det. Altså, de har blitt til barn. Rett og slett. Jeg satt og så en kamp. Da var det en skulle slå en passning, så ble jeg taklet. Ikke så hardt, men han skal liksom overdrive så veldig, liksom. Slik at dommeren skal gi gul kort og frispark. Han så skulle slå, ble jeg taklet, liksom. Og hvis dommeren da blåser frispark, liksom, frispark, da blir han en gang sånn. Det var han om. Det var han. Ge han gulkort. Jeg måtte ha is. Og jeg vil ha glass også. Sjokoladeglass. Ja. Vi var ute på stan i går. I Stockholm. Og vi fikk vite, ni måtte på Stureplan. Tar en taxi ned. Går ut for et utested. Spybar. Og tenker, her kommer vi inn. Så vi går bort, og der ser vi ryggen på en dørvakt. Og vi bare ser... Og vi var litt sånn skoj, hadde tatt noen øl og litt sånn, så var det sånn, hei, har du fått en gullmedalje? Er du skiskyttere? De killerne har ikke humor. Så vi bare, ja, kan vi få komme inn, bare. Står du på listan? Och vi sa, nej, jag såg på listan, men jag ska uppträda på Stockholm Live. Vi känner Jakob Ökvist, han är... Det går inte. Ja, men vi känner Peter Wahlbeck, känner liksom... Nämna inte Peter Wahlbeck på Spybar. Och så liksom stod vi där, så kom det massa små tjejer. Och de bara gick in och... Ja, men de står ju inte på listan, vad händer? Och vakten bara... Mikael Persbrandt är här. Ja, ja. Sverige har ju varit neutral i många krigar. Nej, vi vill inte vara med på krigen. Kriga iväg i Europa. Vi ska sitta och kolla på. Det säger pang pang i Norge.
Ja, vad det är alltså, för jag hittar grunden till att Sverige är alltid neutral. För i 1940, då Tyskland invaderade Norge, så hade de också planer om att invadera Sverige. Så för då de kom liksom inte gränsen, de satt och där stod gränsvakterna och liksom kom liksom, "Yes, hello, we are from the German army. Yes. We are here to invade your country. Can we come in?" Och då vakterna sa, "Står du på listan?" Tystnad för det!